In the beginning, when bad music ruled the world, a new band was born with a mission to create the toughest, loudest, and more metal than ever heard before. Jag skulle kunna ge dem en 10-poängare om alla dog. Jag trodde först de var packade som jävla as. Ja. De var så bara halvt utvecklade typ. Det är snack om att vi ska turnera med dem, då, men de får ju nog fan lägga av alltså. Mm. Det funkar inte. Nej. Alltså vi fick ett dåligt rykte efter den här turnén. Det är ingen som vill se oss längre heller. Nej, det är kört. Ja. Våran karriär är över också nu. Ja. God morgon, god morgon, Anita! God morgon! Än en underbar arbetsdag. Om man är så jävla bra, varför... Varför gör han inte har stil till stjärnor då? Men är väl Günther... Alltså, han har ju tumör som är utöver det normala. Han brakar ju loss på varenda liten skit. Det är som... Och snår. Men å andra sidan så måste man ju... Säga till när man tycker någonting är fel och... På varje ungdomsgård så finns det ungefär 100 bra band. Och Günther är killen som kan ta hand om dem. Günther Records är ett underbolag till OMG Records. Och jag har lyckats få dem att sponsra till dokumentären och är skivsläpp. Men jag måste ju då sälja miljonplattor med Archdeal. Men det är ju inga problem. De vet ju också om att jag ligger bakom Backdoor Boys. Riktig guldgruva, de där pojka. Ska faktiskt snart träffa dem också. De är på väg hit. Hitta killar. Han kontaktade faktiskt oss och erbjöd sina tjänster. Och han nämnde just då att det var han som låg bakom, som var hjärnan bakom Backdoor Boys. Och det var väl det som var... anledningen till att vi sa att dra åt helvete. Men då... Hardsteel. Alltså deras image och... Deras hållning. Alltså det är någonting vi måste göra någonting åt. Eller jag. Och nu har ju andra band börjat uppmärksamma oss också. Hardsteel. Jo, du har ju sponsrat av Hardsteel. Ja, Kejsar. Sin val. Hardcase. Hardcase var det. Så. Hard. Ja, just det. Hardcase. Vi har alltid kört Hardsteel. Gilla blod. Hardsteel som satan. 24 tum. 26. Jävligt. Ja, robusta grejer.
Ja, Backdoor Boys och Hardsteel har ju alltid hatat varandra. Backdoor Boys. Vad ska man säga? Töntarna i skolan som fick tjejer då. De gillar inte hårdrock. Det känns ju som att de fortfarande är 15 fast de är 30. Ja, de är ungefär. Först som det. Ja, det är väl typ så. Det är typ 14-åriga pojkar som gillar dem ungefär. Tjena. Oh! Jocke, lämna Anita i fred. Kolla grabbar, fick numret. Helt tjej där. Kan du hålla din lilla käft? Se på er, hur fan ser ni ut? Åke, börja ät nyttigt. Ja, men vad fan, ät en sallad. Det är ju sallad in här. Bara ta då. Men vad fan kan ni inte lyssna på mig för? Va? Ska ni ut och turnera och vara fet och äcklig? Jävlar! Alltså ni ska, om ni ska släppa en skiva så ska ni fan inte vara fet. Tror ni att ungdomarna vill se lömfeta alkoholister på scenen? Va? Jag tränar ju faktiskt 4 gånger i veckan. Ja men vad bra Tommy. Då kanske du ska visa slöfockarna hur man gör. Vad ska jag visa här och nu? Att... Nej, på gymmet. Jaha. Så dum. Aj, min tatuering. Alltså Backdoor Boys, de tränar minst 1 gång om dagen. Varje dag. Backdoor Boys, ja. De där mesarna. Sen måste ni ha en enhetlig image. Ni kan inte se ut som ett par blinda hippies här på scen. Se på rockgrupperna som In Flames och The Hives. Jag som Slipknot. Eller Striper. Lyssna på dem. Och sen gäller det du Otto, dina alkoholvanor. Jag dricker knappt längre. Och så körde jag ner plommorna. Vad fan, du stinker apelsinlikör ända hit. Det gäller du också, Jonas. Jag heter faktiskt Jocke. Håll käften! Ingen av er får dricka någon sprit. Säg att ni har druckit sprit får ni med mig att göra. Och du Otto, du rör inte en lättöl ens. Du får mig nästan att tappa humör inför kameran. Nu drar vi på gymmet. Jag får med så jag kan se att ni sköter. Nu drar vi, kom igen. Nu är det, de försöker få upp sina gubbkroppar och ja, är det pinsamt alltså. Ja.